Jag heter Caroline Henriksson och jag är 24 år gammal. Och jag är civilingenjör i teknisk design med inriktning produktutveckling. Och det är egentligen en användarcentrerad produktutveckling med då teknisk inriktning. Och jag har valt då att studera vid Luleå tekniska universitet. Jag heter Mikael Wikström, jag är 27 år gammal och jag är civilingenjör inom teknisk design med inriktning på produktutveckling. Jag pluggar upp i min hemstad Luleå och det gav mig möjlighet att bredda både mina intressen och utvecklas på andra områden. Jag jobbar på Permobil och här är jag case manager. Jag jobbar som industridesigner på Permobil. Permobil utvecklar elektriska rullstolar som ger mobilitet och självständighet till personer med funktionsskillnader. Utbildningen har betytt väldigt mycket för mig, både genom att lära mig ett sätt att tänka väldigt användarfokuserat, och sen har också gjort att jag har utvecklats på områden som jag inte trodde att jag hade något intresse för eller visste att jag var duktig på. Det roligaste under utbildningen var nog blandat alla kreativa kurser där vi fick skapa rent med händerna, men sen även att möta arbetslivet, att få uppdrag från riktiga företag och utföra dem. En vanlig dag för jobbet, det är så att en case manager jobbar i en grupp med olika människor för olika funktioner. Och min roll i det är att jag ska titta status på våra olika projekt, jag ska rapportera till vår styrgrupp och jag ska resurssätta och planera vårt arbete. Det bästa med att vara ingenjör, det är det att man får träffa så otroligt många olika människor med olika tekniska kunnanden och att man gemensamt får arbeta emot ett slutmål. Och sen är det ju en stor fördel att man får vara i framkanten av den tekniska utvecklingen.